Jag tänkte vi skulle fortsätta med lite sådana här gränsöverskridande låtar. Och då menar jag då gränsen mellan Västerdalarna och Norge. För där finns det ju låtar som spelas lika mycket på svenska sidan som på norska sidan. En brudmarsch som jag har lärt mig att kalla Almlöv. Och jag har för mig att han sa att den var från Hamar i Norge. Den går i D-dur. Och hela melodin ligger på A och E-strängen. Och det gör ju att man kan spela den på G och D-strängen också. Den går aldrig ner så långt utan strängarna, tonerna räcker till. Man kan alltså spela ljust och mörkt. Eller grovt och grant som man kallar det i Västerdalen. Jag spelar låten så får vi se. Så går vi ner på detaljer sen. Ganska mycket dubbelgrepp och de faller sig ganska naturligt tycker jag då. Vi tar det sakta med allt och så försöker jag tala om vad jag gör. Lös A-sträng får vara med från första början. D och fis. Lös A-sträng. Cis och E. Två stycken A. B och G. Lös A-sträng. Och D och fis. Lös A-sträng. Cis och E. Gick alltså. B och G. Lös A-sträng. Lös A-sträng. D och fis. Andra reprisen. Lös A-sträng. Tonen B. Med hela tiden där. Och då ska det vara rent där. Det gick inte. Två stycken E. Lös E-sträng är med.
fis. Cis och E. Och två stycken A. Två D. Lös A-sträng. Lös D-sträng. B och G. Lös A-sträng. Mycket prat och väldigt orytmiskt spel, men okej. Och det där är ju valfritt hur mycket man lägger med. Nu tar jag bara meloditonerna en gång. Intro kan vara så här då. Nu inte. En oktav ner. Nej. Så. Oj. För att göra din version av den här låten, så att... Okej. Då avslutar jag med att spela kvällens version av den här, min version, så gör du din version sen.
Som ni kommer överens om ni ska spela tillsammans och sådär. Så att jag tror att det får räcka för idag. Tack för idag. Vi ses när vi råkas.